Hej allesamman och välkomna till Tele2 och Prinsparets stiftelses seminarium om inkluderande gaming och e-sport som brobyggare. Vi är väldigt glada av att ha er här idag och även ni som tittar på webben. Varmt välkomna. Vi kommer att bland annat lyssna till ett panelsamtal med Silver Snipers, Johan Jevander och Sidney Sempala från Jönköpings e-sportförening. Och ni kommer även få lyssna till barn och unga om gaming och också Kristoffer Åkerman Dohan som är lärare inom idrott, hälsa och e-sport. Och avslutningsvis blir det också en föreläsning av Prinsparets stiftelse. Så varmt välkomna säger jag också till våra första paneldeltagare som är seniorlaget Silver Snipers. Välkomna upp. Här har vi Inger, Yvonne, Sven och Magnus. Ni får jättegärna slå er ner på vid de här platserna, det här bordet. Oj, gick det bra? Och så vill jag hjärtligt välkommen hälsa Johan Jevander upp. Online fotbollsspelare, youtuber och streamer som många känner till. Hej. Och Sidney Sempala, ordförande för Jönköpings e-sportsförening. Varmt välkommen upp på scen. Hej. Ja. Ja. Sven, Sidney. Yvonne, hej. Inger, hej. Hallå, hej. Ja, och jag tänkte att ni ska få börja med att presentera er. Så om vi börjar från den här sidan, Sidney. Ja, jag heter som sagt Sidney Sempala och jag är ordförande i Jönköpings e-sportförening. Vi är en som sagt, e-sport och gamingförening med ungefär 400 medlemmar i år. Vi har varit uppe i 700 förra året. Och vårt mål är egentligen bara att se till att alla har möjlighet att kunna gamea och ta del av e-sport oavsett vilka förutsättningar man har. Det är vårt mål. Kul. Ja, jag heter Inger och Grottblad. Jag kallas för Triggerfinger när jag spelar online. Och jag spelar Counter-Strike tillsammans med laget Silver Snipers. Alla vi fyra som sitter här är också med, har varit nyligen startat en e-sportförening för seniorer i hela Sverige. Ja, jag heter Yvonne och jag är 65 år, pensionär och spelar numera i Silver Snipers. Och jag heter Magnus, 66 år, spelar också i Silver Snipers, hängiven spelare var. Vad det än gäller, om det så är kortspel eller dataspel eller någonting annat. Ja, jag heter Sven Flink. Jag nickar Sergeant Venom när jag är med och spelar i Silver Snipers. Jag är, sa jag det förresten, 67 år. Spelar CS2. Jag heter Johan. Jag är med Silver Snipers. Nej, det är inte. Jag heter Johan och är influencer och håller på med YouTube och livestreaming och sånt. Och en FIFA-kille, gillar fotbollssport och spel. Så det håller jag på med. Kul, ja. Jag glömde att berätta, ursäkta, jag glömde att berätta att jag är 72 år. Just det, ja. Och där, det är en minimiålder också för att få vara med i ert lag. Ja. Det är, vi har en minimiålder på 65. Ja, så det är blandade. Så det här är ungdomarna. Ja. Och i vår förening så är man med från 6 års ålder så att alla är välkomna. Ni är med. Ja. Kul. Och många av er har ju varit, eller alla kanske, på Dreamhack tidigare år, eller hur? Ni är välbekanta med den här arenan. Jajamän, det är ett underbart ställe att vara på. För det finns så jäkla mycket saker och framförallt nya saker som man kan lära sig. Det finns allt egentligen, så Dreamhack är fantastiskt. Mm. Och Johan, jag vet, du är här nu också för att lära dig nytt spel. Så det kommer vi prata lite om. Ja, ja, exakt. Det är en helt ny utmaning för mig. Jag var tidigare och körde just den utmaningen med nytt spel. Som var spännande, men ganska svårt också. Ja. Och på temat att lära sig spel, då blir man också väldigt nyfiken. Hur började det för er alla, det här med spelandet?
Hur började det för dig, Sin? För mig var det Ice Climber, Nintendo. Det var en kompis som hade det. Och så skulle man bara titta på lite. Jag tänkte att det kan inte vara så roligt, men sen dess så var det svårt att slita sig. Och jag började för länge sedan när det var Tetris, om någon känner till det av era ungdomar. Och jag spelade Tetris, jag fick till slut låsa in min floppy disk som jag hade det på då i kassaskåpet för att jag spelade för mycket. Sen spelade jag, har inte spelat något mycket mer. Ja, för mig var det min son som lurade in mig i spelandet. Jag började spela World of Warcraft för 16 år sedan. Och sen har jag börjat spela Counter-Strike efter det. Och jag började spela med min son när han hade den rätta åldern. Jag hängde inte alls med och det var svårt, men jag tyckte det var jättekul. Sen tog ju familj och karriär över, så det var inte så mycket tid över. Men nu är jag pensionär, nu spelar jag desto mer. Ja, jag har varit fast redan 1972. När Pong kom hette det ju, en fyrkantig boll man studsade fram och tillbaka på rutan. Och på den vägen är det. Sen har det blivit olika spel under åren. Man har köpt konsoler när barnen växte upp och lite sånt här. Och sen har jag spelat i stort sett bara Call of Duty sen 2000. Och för 3 år senare, Inger då, Triggerfinger, här startade Gaming Senior-sidan, Facebook. När pandemin var så gick jag med där. Min son sa till mig att jag skulle gå med där och då gjorde jag ju det med order av honom, givetvis. Men, och där inne var det bara CS2 som spelade, så då tänkte jag, får jag pröva på det? Och det är ju 3,5-4 år sedan och sen är jag fast. Så ingen kod eller någonting längre, bara CS2. Ja, och jag som sagt är fotbollskille och var besatt av fotboll. Så redan i ung ålder så började det med Pro Evolution Soccer och FIFA 04 och så här riktigt gamla FIFA-spel. Inte riktigt 94, för då var jag inte född, men senare, vid 00-talet så började jag. Och sen dess är den vägen. Det otroliga fotbollsintresset har blivit gamingintresse. Ja. Så ni är alla väldigt erfarna spelare, vilket är jättebra i den här panelen och här på DreamHack, där vi verkligen vill lyfta ämnet också kring inkluderande gaming och gaming och e-sport som brobyggande. Nu nämnde ju Magnus och Sven här bland annat det här med att ni fick upp intresset och ni har också spelat med barn bland annat. Hur har det fungerat tycker ni, och spelar ni än idag tillsammans? Jag spelar med min son fortfarande. Han är 35 år och vi spelar någon gång eller ett par gånger per vecka i alla fall. Kul, så det är ett gemensamt, Ja, det är ett gemensamt intresse vi har. Jättekul. Och Sven, du brukar spela? Ja, jag spelar ju till och från med min son då, CS. Men han är ju alldeles för bra för mig, så det blir som klassskillnad där när vi spelar. Men jag spelar med honom ibland, men det roligaste är väl att mitt barnbarn ringer till mig. Ja. 8 år och ringer till mig och vi spelar Fortnite. Mm. Och jag tycker ju inte om Fortnite redigt. Jag gillar ju inte third person shooter. Mm. Men vad gör man inte för barnbarnet när det ringer? Och barnbarnen? Ja, det blir en gemensam sak. Det blev ju så för mig också när jag sökte till Silver Snipers. Så frågade jag mina barnbarn om de tyckte att de spelade det. Och jag frågade, tycker ni att jag ska söka det här? För det här verkar ju jättespännande. Ja, farmor, du kommer bli världens coolaste farmor, sa de. Och på den vägen har det varit sedan dess. Vi har blivit jättegoda vänner. De spelar inte så mycket längre, men jag spelar. Men däremot har deras småsystrar, som nu är mellan 8 och 10 år, tycker det är jätteroligt att spela Valheim med mig. Och de är första de säger när de kommer hem: farmor, kan jag få låna din dator? Så kan vi spela Valheim. Ja, och det gör ni tillsammans då? Det gör vi tillsammans. Ja. Och det här gör ju att man skapar en relation till sitt barnbarn. Mm. Som nästan är starkare än den de har mot sina föräldrar. Ja. Därför att föräldrarna är mera på, så där bråkiga med dem. Du får inte hålla på så länge och så. Medan vi kan prata på ett helt annat sätt med varandra. Vi pratar
om livet och klokheter och sånt när vi spelar. Och det är bara roligt. Och det är ett viktigt tema det här med också att få föräldrar att få ökad förståelse för gaming och veta vad det är barnen håller på med på nätet och så. Skulle du säga att du har bättre förståelse då för allt det som sker där än... Absolut, jag har mycket bättre förståelse, för många föräldrar vet inte att deras, vad roligt deras barn har och vilken, vad viktigt det är för dem att få odla sitt intresse. Och jag ser ju vad som händer online. Vi är ju lite grann de vuxna på nätet faktiskt. Och vi ser ju vad som händer och att det är fantastiskt roligt att spela och fantastiska ungdomar som spelar. Mm. Och man har det riktigt roligt. Ja. Och Sidney, hur träffas ni och spelar i er förening tillsammans? Det är ju 3 dagar i veckan. Mm. Och då är det som öppet för alla. Ja, förutom måndagar då är det tjejkvällar som då är det bara tjejerna. Men de andra 2 dagarna i veckan så är alla välkomna. Mm. Och det man märker från att man själv var innan visade barnen och ungdomarna vilka spel och hur man gör. Nu idag så trivs jag mer med att bara kolla på när de gör det och utför. Mm. Det kanske är lite så att då som can do teach, jag vet inte. Men det är en annan njutning. För nu när man själv spelar, det är oftast när man haft det stressat på jobbet. Då är det skönt att göra det själv. Och inte någon som flåser i nacken. Kan jag ta vid tvn? Kan jag ta vid tvn? Kan jag ta vid tvn? Mm. Så det är lite så vi gör. Ja. Men så gaming då också som mötesplats. Tänker jag på dig, Johan. Vilka är det du spelar med och möter när du gamar? Det har varit lite en ny grej för mig nu på den senaste när jag ska lära mig ett nytt spel. Eftersom att FIFA är så pass mycket solo och ensamt så har jag stött på det att folk är väldigt snälla och väldigt taskiga på samma gång. Nu när jag har fått sett en helt annan del av gamingen. Och framförallt när man livestreamar, jag som är ny på ett spel, kanske inte är världens bästa spelare från början, så finns det folk som kanske säger det med lite fel ord, att man inte är så jättebra. Mm. Men samtidigt finns det väldigt många stöttande personer. Så just den biten är fortfarande väldigt ny för mig. Mm. Och det är lite blandat är det hur folk ser på en som är ny på ett spel. Mm. Och känner du att det finns... Ja. Acceptans och stöd för att man är ny och ska man, vad skulle du vilja säga till de som sitter där hemma och funderar på att jag kanske ska testa och ge mig in i ett nytt spel eller gaming överhuvudtaget som kanske inte har provat på? Alltså det är 95% är bara positivt och folk tycker bara extremt kul att man har hittat till ett nytt spel som är kanske andra personers första spel och det bara växer och växer, så kör bara. Det mesta är roligt. Man hittar många nya vänner och många bekanta som gör det fantastiskt kul att testa många olika spel. Som jag även gör nu. Så det är inte bara 1-2 spel utan det är massvis med spel. Och det är nya personer hela tiden. Mm. Så det är ett perfekt sätt att träffa nya människor online. Och Silver Snipers, vad har ni för erfarenhet av att komma in i spel och möta nya människor? Och delar ni liksom Johans erfarenheter? Ja, jag tycker det. Att 95% är positivt. Mm. Men från början, jag kunde ju absolut ingenting om spel när jag började. Det var ju min son som fick lära mig idag. Ja. Nu spelar vi inte tillsammans längre, men vi har fortfarande ett gemensamt intresse så vi kan prata om det. Och lära av varandra, lära av varandra såklart, och lite så. Ja, tänker mig. Ja, jag tror precis som Johan säger här att man måste testa på flera spel. För man får se det lite som att det är en vanlig idrott. Om det är volleyboll jag testar, men det kanske är jag riktigt dålig på. Det kanske inte är min grej. Men innebandy däremot, där dominerar jag. Mm. Så Fortnite som är väldigt populärt just nu, kanske många känner att jag är dålig på det. Ja, det är helt okej. Okay. FIFA kanske i sådana fall är din grej mer. Mm. Eller kanske CS. Eller kanske Tekken. Så att där är det jag tror man måste ha mer tålamod idag. Inte bara tycka att man är dålig eller kanske som Johan säger, man ibland blir man bemött på ett dåligt sätt. Utan man ska bara våga testa sig på någonting annat tills man hittar det man verkligen själv brinner för. Och då blir man automatiskt bättre. Och vad skulle ni säga är liksom, om ni skulle få säga bästa spelupplevelsen som ni har haft? Eller versus sämsta? Alltså har ni några exempel där på några highlights eller... Det var nog när jag hoppade in i en COD, eller Call of Duty. Och jag fick pisk. Och det var inte så roligt, var det inte. Men jag var lite uthärdig så att
efter några omgångar, 10 stycken, då märkte jag att men gud vilka, det var inte så vassa spelare man hade, så det bara att ha tålamod. Sen tog det ett antal timmar, men så det där tålamodet gärna vill att alla ska ha. Och sen det där, eller du sa att ja, man kan ju testa igen, och man, den här känslan av att okej, jag lyckades inte den här gången, men på till igen och sen... Precis. Försöka och träna och bli bättre. Ja. Så. Och det är det som är så kul med gaming och spel, är att om man jämför med kanske skolan så kanske man gör ett prov och så misslyckas man, känner man sig kanske dålig. Men gaming är någonting som många älskar, så att det blir automatiskt att man har failat, ja, då testar man igen och igen och igen. Så det är en slags uthärdighet som bara barnen och ungdomarna har fötts med, och det älskar vi och ser i föreningen, att någon som kanske blir riktigt ledsen i början, frustrerad, känner efter några dagar eller kanske bara någon vecka att gud, nu har de som vuxit bara för att de inte har gett upp. Och den aspekten är det vi älskar framförallt med gamingen och e-sporten. Det är en väldigt bra inställning just i spelvärlden. Att så här, men man tränar, man försöker på nytt. Och Silver Snipers, vad har ni? Ni som reser runt världen till olika länder. Vad har ni för härliga minnen att dela med er av? Och där ni verkligen har känt att så här, gaming som härlig mötesplats och spelupplevelse. Får jag börja? För att det är min allra härligaste upplevelse. Det var faktiskt här på Dreamhack 2019. Då vi spelade en världscup här av seniorer. Och Silver Snipers lyckades ta sig vidare och spelade final mot Finland. Och då, när vi vann då, och det jubel som alla ungdomar när de ropade på oss att vi hade vunnit, och det var så, alltså det var helt underbart. Det glömmer jag aldrig. Vilken stämning, jag tänker. Ja, det var det. Så vi blev ju världsmästare då. Ja. Och Inger, har ni, eller någon här i Silver Snipers, är det någonting ni känner, har ni mötts av några fördomar någon gång eller något jobbigt inom spelen, och hur har ni hanterat det i så fall? Det kan ju ofta vara ett ganska vårdslöst och svårt språk där man blir nedvärderad och så vidare. Men de vet ju inte vem de spelar emot. Men min positiva upplevelse har varit när man talar om att visa nu lite respekt, jag är inte 13 år, jag är inte 15 år, jag är 66 år. Och då blir det faktiskt tyst och många visar stor respekt för det, så det har fungerat jättebra. Det har varit väldigt skön känsla att få uppleva det. Och det har varit olika, man spelar från olika länder, det kan vara med svenska med- och motspelare och från olika andra europeiska länder. Och, så att jag tycker nog åldern har i det fallet inte varit något negativt utan faktiskt något positivt. För de tror att man är tonåring många gånger. Jag tänker även på det här med språket. Som jag började 2001 eller 2002 med multiplayer då, att man spelar online mot andra. Och jag tycker nog, sen dess har ju språket försämrats betydligt alltså mot vad det var då. Och det tror jag beror mycket på alltså anonymiteten på ett internetcafé till exempel. Och de inte sitter hemma längre, då satt nog, jag vet inte hur mycket internetcafé det fanns då, men det var ju säkert betydligt mindre än nu. Och då satt alla hemma, och kanske risken att föräldrarna skulle höra vad de sa. Så ett tips är ju för föräldrarna att öppna dörrarna och försöka lyssna och kanske prata med era barn. Vad de gör och vara inne och titta vad de gör. Men som sagt, språket har ju försämrats betydligt sedan den tiden, tycker nog jag. Och jag har ju ett exempel, det var lite som Magnus sa här. Det var en som var otroligt irriterad och trött på mig, för han var inte med som han tyckte med reaktioner och så. Då sa jag, som Magnus sa, jag är faktiskt 66 år och jag gör det här för att det är roligt. Jag tycker det är roligt. Och sen jag var precis tyst, och sen började han kalla mig för sör och frågade om man kunde hjälpa mig med någonting, om man ger lite tips och tricks. Och jag var sör helt plötsligt när jag sa att jag var 66 år. Det är lite roligt. Så det väckte förståelse då när anonymiteten släpper lite grann, och man berättar vem man är. Och hur, Sidney, jag tänker på, hur jobbar ni med inkludering och liknande? Eller Ingel, du ville säga något först kanske? Nej. Hur jobbar ni med det här med språket och så i föreningen? Vi är faktiskt väldigt hårda med det, så att inte ens ord som FON egentligen är tolererar vi.
Och det vi märker annars med inkluderingen som du säger är att våra ledare har instruerat att man ser man någon spela så då går man alltid fram och kollar, men hur går det? Hur känns det? Och då, för det har man märkt att alltså alla vinner vi spela, man vill att någon ska kolla på en. Det är ju den sköna känslan, beundrar liksom en skills. Och då märker vi att går man fram och pratar med dem på det sättet, vare sig vi är på event eller har liksom att våra träningsdagar, då blir det helt annat bemötande som de känner att de upplever. Sen är det också det att vi har också instruerat dem hårt att oavsett hur någon ser ut eller inte som dig så, amen, vi dömer inte någon utan vi bara bemöter det precis som vanligt. Så vi kan komma i trasiga byxor eller med lila hår eller hur den är, inget hår. Det är kvittar för vår del utan att vi bemöter precis som alla andra. För det är viktigt känner vi. Gamingen måste vara för alla. Johan, jag tänker på, känner du ett extra stort ansvar då som har så många följare? Och hur... Vad känner du där när du just gamar eller kommer i kontakt med nya spelare? Jag träffar ju barn hela tiden online. Alla möjliga åldrar och även folk i min ålder också. Och jag tänker extra mycket på språket och framförallt hur jag för mig. För att jag känner ansvaret att det är så pass många som kollar. Och många som kanske inte förstår när man skämtar på ett visst sätt, så då får man alltid tänka ett extra steg när man pratar, så det känner jag verkligen. Och jag känner också att det blir en jäkla skillnad när jag gör det också. Det kan komma in någon ny tittare när jag kanske kör ett nytt spel som inte brukar vara där, och så försöker de få ut någonting ur mig, men att man istället tänker ett steg extra och är lite reserverad, och så börjar de förstå också och ändra även sitt beteende till det bättre, från att ha kommit in och haft en attityd och sen släppt garden egentligen. Så det är jättestor skillnad och jag känner ett stort ansvar att tänka ett steg längre när man pratar. Var en förebild. Och hur man gör. Ja, men verkligen. Man har så många. Och tänk lite, nu har vi inte så många minuter kvar, men jag tänkte höra, hur blir man då proffs på gaming och e-sport? Vad har du några tips och råd? Jag har ju kommenterat Allsvenskan heter det, fotboll, eller FIFA och Allsvenskan i 5 år. Och då märkte jag vilket slit och jobb det var i just FIFA. Och hur mycket timmar folk lägger ner. Det är ju som ett heltidsjobb för alla spelare. Och det är det som är så fantastiskt nu. Att alla kan ju bli proffs. Framförallt för att man tycker att spelet är kul. Men sen finns det också online att se hur man blir bättre. Och vad man ska tänka på och sånt. Så det krävs ett hårt arbete. Men jag tycker att man har bra underlag för att bli proffs i år. Kul. Cool. Och Silver Snipers som också är proffs här. Och hur gör man då? Har ni tips och råd för hur man kommer igång? Och framförallt om man känner att man tillhör de lite äldre åldrarna. Hur gör man om man inte har någon erfarenhet sedan tidigare, etc.? Vi startade ju den här föreningen då, nu alldeles nyligen. Men den utgår från en Facebook-sida som vi skapade under pandemin. Som heter Gaming Senior. Och där gick vi ut och sa att kom in och var med i den här gruppen. Och vi kan lära er att spela. Ni kan börja med enkla spel eller vill ni spela svåra spel kan vi börja med det också. Men det var just det här att man fick en möjlighet att komma in där man kände sig trygg. Som i Gaming Senior. Och vi har ju flera stycken som sitter här som är med i Gaming Senior och som har varit väldigt drivande. Vi hjälps åt i den här gruppen att få in nya medlemmar. Och inte bara att för oss är det ju också viktigt att vi når äldre som är sitter ensamma hemma. För att när de sitter ensamma hemma så kan de träffa sina vänner online. Vilket inte har varit självklart tidigare. Och då när vi spelar online med dem, vi har ju till exempel, jag tror det finns 5 CS-lag nu i Gaming Senior som är seniorer. Vi har en mixliga där det kommer in ungdomar som är jätteintresserade av att spela med oss. För de tycker det, att vi är så coola. Och de har skapat en mixliga och där blandas vi män och kvinnor och barn och äldre då såklart och delar sig in i olika grupper och det är inte vi själva som får välja vilken grupp vi ska tillhöra utan man kommer in i en grupp då som är väldigt blandad och så kör vi en hel turnering
som kan ta flera veckor i månader. Ja. Att du varje gång träffas och spela. Och det här är ju också ett sätt att skapa den här relationen till ungdomen. Och det är jätteroligt. Och det blir fler och fler som vill. Sven? Jag kom ju på en sak när Ingeborg började prata om Gaming Senior där. Jag sa ju att det existerar bara CS2. Och det är ju inte sant. Så folk får inte bli avskräckta och ta kontakt att det bara skjuter spel CS2 där. För det är det inte. Jag vet inte hur många spel det är nu som spelas. Det är säkert 5-6 olika spel. Så alla är välkomna där givetvis, inte bara CS2-spelare. Och när du nämner serien måste jag också nämna att jag är med i ett lag till. Och vi är svenska seniormästare. Vi har tagit titeln för fjärde säsongen på dagen nu. Som vi försvarade titeln som svenska seniormästare. Lite inofficiellt i och med att det är inom Gaming Senior-gruppen, men ändå. Kul. Tack för den infon. Och vi ska börja avrunda. Tips och råd till föräldrar. Vad kan man göra för att få bättre inblick i sitt barns spelande? Vi på Tele2 och Prinsparet stiftelse jobbar ju mycket med att främja trygghet för barn på nätet. Jag vet, ni har några tips här? Ja, alltså vi har ju Sverok. Det är också en förening som arbetar med spel. Det är en spelförening. Men det är inte bara digitala spel man arbetar med. Men däremot så har de tagit fram en bok som heter Föräldrar och e-sport. Och den här boken, om man går in på Sveroks hemsida så kan man faktiskt ladda ner den och läsa den digitalt. Och då kostar den ingenting. Annars kostar den 19 kronor. En sån här bok tycker jag att alla föräldrar ska läsa så de får förståelse. Vad är det mina barn håller på med? Mm. Vad gör de? Vad handlar det om egentligen? Inte bara att det är farligt och att man sitter uppe länge på nätterna. Man får bara höra talas om de här negativa sidorna när man pratar med föräldrar. Gå in här för att det är framtid för barnen att få göra det de vill göra. Och ha ett intresse som kan bredda deras yrkesliv. Att de kan hitta saker som är intressanta för dem. Tack så mycket för de orden. Vi kan också tipsa om sidan Laika som vi har Tele2 tillsammans med Prinsparets stiftelse där det finns tips och råd. Innan ni får gå av scenen så vill jag bara säga att Johan Gevander kan man träffa i Tele2s monter idag. Jajamän, fram till klockan 17.00. Yes, så besök gärna den. Tele2 monten som sagt. Jönköpings e-sportsförbund eller förening kommer vi träffa i nästa panel också, barn och ungdomar. Och Silver Snipers, ni stannar kvar en stund efter seminariet för frågestund och autografer, selfies. Och vi lämnar gärna ordet över för en av våra coacher kommer snart att prata om hur det är att vara lärare och lära barn spela. Ja, så varmt välkomna också att dröja kvar efter seminariet och prata med oss alla enskilt. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Då ska jag överlämna ordet till min kollega Rosanna som är hållbarhetsexpert på Tele2 med fokus att skydda barn på nätet som kommer leda en panel tillsammans med barn och ungdomar om gaming såklart. Jag vet inte var vi sitter bäst här, men vi kan sitta här kanske. Det blir nog bra. Med de här härliga färgglada lapparna. Hur är läget? Men det är bara bra. Jättekul att vara på DreamHack första gången. Är det så? Ja. Varför har det dröjt så länge? Ja, du, det är en bra fråga. Den kan jag inte riktigt svara på. Men nu är jag här. Bättre sent än aldrig. Kul att ha dig här. Jag ska se min sladd. Så. Men berätta lite. Vem är du? Jag är Kristoffer Åkerman Dohan heter jag. Jag är idrott- och e-sportslärare på Gridsgymnasiet i Uppsala. Och hur länge har du varit det? Ja, det är mitt femte år nu som jag jobbat som både idrott- och e-sportslärare. Så jag har väl träffat, det är väl fem kullar ungdomar helt enkelt. Och sen glömde jag ju säga det, jag är ju också tränare för Silver Snipers. Härligt. Hörde att det går väldigt bra för dem nu också. Sen jag kom in? Ah. Nej, det har fått bra innan också. Ja, men kul.
Och det är ju lite nytt det här med att ha e-sport på skolschemat. Kan inte du berätta lite om hur ni jobbar med det på Grillska? Jo, vi försöker väl jobba väldigt mycket att det ska vara ett koncept att man ska veta. Liksom, vi jobbar lite längre, större block där det kan vara till exempel om det är samarbete som vi ska fokusera på. Det är ju en kurs som kan läsas liksom, i två år, så det är e-sport 1 och e-sport 2. Liksom, där får vi också mycket hjälp, eller jag får mycket hjälp av Area Academy där vi har Fredrik Jägaren som nu kastar elitserien. Så vi har ju, jag har liksom proffs bakom mig som hjälper mig att utveckla material som jag känner att det här behöver mina ungdomar. Och han kan få tips av mig att så här funkar ju ungdomarna i en skolmiljö för att skapa bra innehåll liksom i kurserna. Ja, men härligt. Och vad ser du är största fördelarna med att man har det här just i skolan och att man lär ut e-sport? Ja, i första hand så tänker jag på alltså elever som kanske har det lite jobbigare i skolan, som är lite skoltrötta, omotiverade, haft det jobbigt av olika skäl. Oftast känns det som att deras intresse är e-sporten. Och när de får se att på schemat i skolan helt plötsligt så här kan man läsa e-sport. Då kommer man på först de lektionerna och sen så hittar man nya vänner med samma intressen. Och då pushar ju dem att komma på en svenska lektion och sen en mattelektion. Och sen så kan man slussa sig in i skolan igen och så det är väl det första som jag tänker på. Sen var det faktiskt i år så kom det en elev som läste förra året som är väl lite motsatsen, liksom en väldigt studiemotiverad elev som inte kunde läsa e-sport 2 för att han ville läsa liksom de här tunga kurserna kemi och matte för att plugga vidare. Och han kom till mig och sa att han saknade verkligen e-sporten. För jag tror han uttryckte det som att få en paus från skolan i skolan. Och just att bygga på det här intresset som man har med e-sport. Att liksom kunna, ja men det här är något som jag brinner för, något som jag älskar att göra på fritiden och få göra det i skolan. Så då blev det väldigt självklart att ja men e-sporten är ju för alla typer av elever. Och jag tror också att vi, som många har varit inne och pratat om här också tidigare, att vi pratar ju mycket om hur det ser ut på internet som man kanske inte reflekterar över liksom, att hur språket och så används känns som att många ungdomar säger mer att men, det är så det är bara att acceptera och då kan man gå in och prata om varför ser det ut så, varför ska vi bara acceptera det att det måste ju börja någonstans och motverka det. Ja men för annars så har man ju inte en sån online-utbildning för barn i skolan. Så det här blir också en bra möjlighet att ta upp de ämnena. Kan jag tänka mig så många går och funderar på också. Men hur har intresset varit för e-sportskursen? Är det många som vill gå den? Det är ganska många som vill gå den. Och de som väl går den har ju verkligen det här intresset. Jag tror att det är en av de få kurser, om kanske den enda kursen, där vi kan... För att jag vill pusha eleverna att de ska vara med i tävlingar, skolkampen och andra typer av turneringar. De är ju ofta på helger. Och då säger man att men är ni med på den här, då kan ni få vara lediga från nästa lektion. Men de dyker alltid upp ändå. Ja. Ja, men kul. Och du pratade lite om det, om ämnen som ni diskuterade. Men hur ser undervisningen ut? Hur är det upplagt? Ja, jag började komma på det. Vi försöker ju ha ett större koncept. Det är ju lagspel. Vi jobbar ju med Counter-Strike och League of Legends på vår skola. Båda är ju 5-5, så man behöver ju kunna samarbeta med varandra. Att kunna veta hur ska jag kommunicera, hur ska jag lyssna, hur leder man, hur följer man. För att liksom vi ska kunna vinna som lag. Att det inte bara är en själv som är liksom det... fokuset. Så det är mycket sånt som vi fokuserar på och sen vill man ju också hitta själva individen. Så i de här helhetsblocken så finns det också väldigt mycket som man kan hjälpa eleverna att titta, men det här är just det som du behöver jobba med för att laget ska kunna utvecklas. Så där hittar vi ganska mycket att man kommer in på de olika sakerna och sen har vi ju också, det är ju ett idrott och hälsa ämne, så det är ju en specialisering på det, precis som det skulle kunna vara fotboll, handboll. Så vi har ju med mycket fysisk aktivitet. Vi får in liksom olika typer. Vikten av det, liksom varför man ska ta hand om sin kropp, ergonomin, hur sitter man när man sitter och spelar längre tider. Och försöka få in liksom hela konceptet där. Liksom. Mm. Ja, men det låter jättebra. Det känns som att ni har tänkt på alla dimensioner. I försökt med det, ja. Ja. Och hur är responsen då från ungdomarna som är med i det här? Jag trodde att det skulle vara mycket
större liksom motgångar till det. Men, och där tror jag att alltså många av de här influencers, det är ju många ungdomar som vill titta på YouTube och liksom se vad andra gör. Och de ser att det är många liksom influencers som pratar om att de ska träna. De går och tränar. Vikten av att träna. De tar pauser. Så att jag tycker att de är väldigt mottagliga till det. De ser att proffsen håller på med det här. De kanske inte vet riktigt hur de ska göra. Så där kommer väl jag lite in och ger dem olika nycklar och tips på vad för träning man kan göra hemma om man inte har möjlighet att åka till ett gym till exempel. Mm. Ja, men superhärligt. Och jag tänker, du träffar ju mycket ungdomar då och pratar mycket om hur det är i spelvärlden generellt. Är det några särskilda ämnen eller funderingar eller annat som ungdomarna brukar komma till dig med? Är det något du har hört om som de tänker på mycket eller som... Nej, det brukar inte vara det. Och där tror jag kanske tyvärr att de som har mycket motgångar, de vågar inte söka sig till den här kursen eller liksom att de får något negativt tanke till e-sporten. Så jag får nog bara de som har fått rätt väg in till e-sporten. Mm. Och det säger väl tyvärr, det hade ju varit viktigt tror jag att fånga upp allihopa så att man kan prata och diskutera och komma över den här biten så att e-sporten verkligen bara ska vara positiv för alla. Mm. Absolut. Och nu måste vi tyvärr börja runda av lite. Men jag tänkte att vi kanske kan avsluta med, har du några tips och råd till vuxenvärlden när det kommer till barn och ungas gaming? Ja, det är väl egentligen det som alla här har sagt tidigare. Det visar intresse. Och det är väl alla föräldrar här antar jag visar intresse genom att vara här. Så det är superbra. Helt rätt, vad jag tror. Och det behöver väl kanske inte nödvändigtvis handla om att lära sig spelet. Men kanske mer liksom visa intresse för det. På samma sätt som man hade frågat ens barn hur det gick på fotbollsmatchen kan man ju visa intresse och visa om hur det har gått i spelet idag. Mm. Ja, men härligt. Bra tips. Stort tack för att du var med idag. Tack för att jag fick komma hit. Ja, tack. Tack. Då ska vi välkomna upp Johanna Lindström på scen som ska prata om tips och råd till föräldrar. Take it away. Jo, det blir bra. Har du min? Grymt. Oh. Den här var bra. Yes. Det spelar ingen roll. Jag får inte den här att funka bara. Så. Så där. Jag ska fortsätta på samma tema som vi har varit inne på här. Vända mig till er som är föräldrar, vårdnadshavare, andra viktiga vuxna här i publiken. Och ge er lite av en utmaning. Det är som så att jag vill att ni ska ge era kids en XP-boost. Och vad jag menar med det här, det är ett begrepp jag har snott ifrån spelets värld. Det handlar egentligen om att ge en extra skjuts, i det här fallet en extra skjuts genom att man visar intresse, som så många har varit på här innan, att man engagerar sig i barnets spelande, att man delar med sig av sina erfarenheter av olika sociala relationer eller erfarenheter av hur man håller sig trygg eller hur man skapar balans i sitt liv. Och det här vill jag också säga, nu tror jag att det är många här som har rätt bra koll på spel. Men är det så att man känner igen sig i att jag som viktig vuxen har inte helt koll på hur spelen fungerar eller vad man gör, vad barnen gör i spelet? Ni är inte ensam om den känslan och jag vill ge er en extra skjuts då i att det är faktiskt så att er erfarenhet, era perspektiv, det kan vara till stor hjälp i alla fall. Så låt oss prata lite mer om det här. Det är ju inte helt obekant, eller hur? Att det är någonting som väldigt, väldigt många barn och unga håller på med idag. Spel. Någonstans mellan 9 av 10 barn
i åldrarna 8-19 spelade någon form av digitalt spel förra året. Siffra från Svenskan och internet, en stor årlig undersökning från Internetstiftelsen. Och jag heter Johanna Lindström, jag jobbar på Prinsparets stiftelse som projektledare. Och tillsammans med Tele2 så har vi ett samarbete där vi har tagit fram ett material specifikt för dig som viktig vuxen. En hemsida som heter Laika där vi har samlat våra bästa tips och råd och konkreta hänvisningar hur man på olika sätt kan skicka in erfarenheter men också skapa den här relationen som är så otroligt viktig när vi pratar om trygghet i spel. Och på temat att skapa intresse, var ska man då börja? Jo, vi tror väldigt mycket på att det handlar om att börja sätta i rutin, att lyssna. Det handlar om någonstans att försöka få en förståelse för just vad ditt barn spelar. Vad ditt barn ser som särskilt värdefullt. Vi har hört här från lite olika talare att det kan vara att man har lärt känna nya vänner. Men det kan också vara så att man spelar själv. Man kanske får öva upp förmågor som sin strategi eller man får utöva sin kreativitet. Det är också viktigt att försöka skapa ett lite individperspektiv på vad man ser som utmanande i spelet. Finns det situationer som man tycker är svåra att styra i? Vi har varit inne lite här på språk till exempel. När språket går snett och det blir hårda ord, vet man hur man vänder sig på olika sätt till vuxna eller var gränsen går lite grann för hur vi får prata med varandra? Börja i den typen av frågor så får ni en ganska schysst överblicksbild på någonstans. Här börjar vi. Vi ska ta upp något av en lite het potatis när vi pratar trygghet och hälsa och välmående för barn och unga och spel. Den så kallade skärmtiden. Det här har ni säkert sett en hel del i nyheter. Det har kommit en del internationella och även nationella riktlinjer och rekommendationer för hur man ska se på skärmtid. Men någonting som är väldigt, väldigt viktigt är någonstans att kanske gå steget förbi att se på det som generellt skärmtid och fundera över vad innebär den rent konkret? Vad är det man lägger tid på? Vi har ju hört återigen från fantastiska paneldeltagare allt väldigt värdefullt som kan komma ut ifrån spelen. Och det är nog ganska lätt utifrån de här tidningsrubrikerna som man kan se ibland att ja, som förälder som kanske inte är helt i spelets värld få en bild av att det är mestadels negativt. Men så behöver det inte alls vara, utan det kan vara just det här att man får öva på olika färdigheter, att man lär känna nya vänner på olika sätt, saker som vi vill skapa förutsättningar för. Jag tycker det var så klockrent också här precis innan Kristoffer som är lärare i e-sport men också idrott och hälsa, för det hänger ju någonstans ihop. Vi behöver ha ett bra mående, vi behöver ha en god hälsa för att kunna göra e-sport för att kunna utvecklas, för att kunna optimera helt enkelt. Så när man ska börja styra lite grann i hur skapar vi bra förutsättningar för skärmtid och någonstans vad är då för mycket? Då tycker jag att man kan utgå ifrån de här frågorna som ni nu ser på skärmen. Börja någonstans i vad är det då rent konkret som skärmtiden ägnas åt? Är det så att det är liksom ett spel där du får öva den typen av förmågor som vi redan har pratat om. Du kanske umgås med spel. Vi hörde här att det kan också vara ett alternativ till att träffa sin släkt fysiskt. Att man faktiskt på ett ganska snabbt och behändigt sätt kan träffa dem i spelet. Eller är det en aktivitet där man istället blir väldigt stillasittande. Man kanske, det går ut över en social relation. Det finns ju en ganska stor distinktion där på de två. Så börja ju grotta lite i vad är det exakt som skärmtiden innebär. Och vad vill man prioritera som barn? Man kan också tänka på det ur perspektivet vad är det som skärmen egentligen tränger undan? För det ska man veta om många av de här internationella rekommendationerna. De bygger någonstans på riktlinjer för barn i stillasittande och också i sömn. Så är det så att skärmtiden börjar tränga ut den typen av
andra viktiga komponenter. Om det är så att du inte får sova till exempel för att du sitter och spelar långt in på nätterna. Eller är det så att du blir väldigt stillasittande till den grad att du inte har någon fysisk aktivitet. Ja, men då behöver vi ju göra en justering, eller hur? Och som sista punkt, vad är det då skärmen faktiskt bidrar till? Är det så att det blir ett bra tillfälle att hänga med sina vänner eller hänga med sin släkt eller på olika sätt hitta ett socialt umgänge, kanske utvecklas i den sport som man har hittat och som är det man vill fortsätta med kanske i en lång karriär? Ja, men det vill vi ju skapa förutsättningar på bra sätt. Och det tycker jag också att vi ska ha en ganska öppen dialog om med barn. Vad är det man värdesätter? Vad är det man ser som positivt? En extra komponent när vi pratar om spel. Och det här kan jag väl vara öppen med att det här har jag och mina föräldrar ofta haft ett snack om. Det är ju att det är inte alltid som att det är fullt lika lätt som att bara stänga av spelet rakt och tvärt. Min mamma brukade dra igång 30 minuter på en ungsklocka. Och sen så när de 30 minuterna var slut, då tryckte vi liksom på stänga av knappen. Det blev ju ganska tvärt, för det gjorde ju att jag kanske var mitt i en match. Eller jag kanske inte hade hunnit spara det framsteg som jag hade gjort. Så min rekommendation är också att man liksom lägger en gemensam gameplan någonstans för hur gör vi då? Hur förhåller vi oss till skärmen? Och när vi pratar om spel. På vägen hit så satt jag faktiskt och kollade på ett klipp ifrån Lilla Aktuellt. Och då var det en familj som hade börjat med så kallade skärmmöten. Och det barnen såg som väldigt, väldigt positivt i det här var att det var ett sätt att vara med och påverka, bestämma, förklara. Så här ser mitt liv ut. Men också att det någonstans motverkade just den här situationen jag berättade om innan. Att man kanske bara direkt blev av med telefonen eller att man stänger av och därmed inte hinner spara eller avsluta matchen. När man sätter en sån gameplan, då kan man utgå från de här tre frågorna som ett första förslag. Rent konkret, när i det spel som just ditt barn spelar är ett bra tillfälle att spela? Det här kan ju handla om att det kanske är ett visst antal matcher som man hinner köra under en viss tid. Eller när det finns någon nivå som man har kommit upp till där man kan spara på ett bra sätt. Börjar man snacka om det här så kanske man hittar ett alternativ till min mammas ungsklocka på 30 minuter. Hur kan vi hålla koll på tiden då? För fördelen som den där ungsklockan hade, det var ju någonstans att den var väldigt, väldigt tydlig. Den syntes där jag satt och spelade. Det är ju viktigt någonstans att vi också får någon form av pejl på tiden. Det kan vara så att man kanske landar i att man har en sån klocka. Det kan vara att man kanske hojtar till om 5 minuter nu så ska vi käka. Dags att börja runda av. Det finns säkert många sätt att göra det på. Och sen en ytterligare komponent som blir jätteviktig utifrån det perspektiv vi har varit på redan med de vänskaper och relationer och de lag som man har i spelen. Vem är det som barnet vill synka sitt spelande med? Synka sin skärmtid med? Så är det till exempel så att man spelar med sina klasskompisar, ja, men då kan ju ett jättebra sätt som förälder vara att man pratar ihop sig i klassen, föräldrar emellan, synkar tiden så att man kan skapa utrymme för att få spela tillsammans, men också skapa utrymme för sånt som är viktigt i övrigt. Att få käka ordentligt, att få sova, kanske göra läxor, hänga med familjen och så vidare. Så lite sammanfattande då. Mycket av det material som ni kommer hitta på sidan Laika är väldigt förebyggande. Vi kan dela upp det någonstans i att vi kan göra en förebyggande insats och så kan vi finnas där om någonting skulle ha hänt. Så i förebyggande syfte, då kan vi ha den här typen av samtal. Vi kan prata om olika risker som kan finnas, konsekvenser. Jag tycker det är jättebra att till exempel prata om språk och hur språk, man kanske har plockat upp något ord som man inte helt är med på vad det betyder. Det kan vara en jätteviktig del att få
en bild av. Aha, okej, men jag som vuxen kanske har ett helt annat perspektiv på vad det ordet betyder. Den typen av samtal behöver vi ha. Att förstå de här sambanden, men också en annan viktig funktion. Det är någonstans att när vi har den här typen av samtal, när vi aktivt påminner om att kom till mig, jag vill visa dig mitt intresse, jag vill att vi pratar om det här, då bygger vi också en tillit, vi bygger ett förtroende för att man faktiskt kan komma och berätta om det är någonting som har hänt. För det är rätt många barn och unga som sitter på en rädsla att man kanske inte kommer bli förstådd. Rätt ofta hör jag också att man vill inte komma och berätta, för då kanske man riskerar att bli av med sin telefon eller man riskerar att inte få spela något mer. Den typen av ganska allvarliga konsekvenser måste vi ju motverka, och det gör vi väldigt bra genom att bygga tillit och snacka om gaming. Men skulle det vara så att någonting har hänt, om man själv eller en kompis har blivit utsatt för någonting i ett spel, då är det jätteviktigt att vi som vuxna tar det på allvar. Det kan vara så att det är svårt, man kanske inte vet direkt hur man ska göra. Då kan jag lugna er i att många gånger så kan ett bra första steg bara vara att finnas där för barnet. Och någonstans också lyssna på vad vill barnet ha hjälp med i den här stunden. Men kommer vi in på saker som grova kränkningar, det kan vara så att man har blivit utsatt för ett hot, någon kan ha skickat en olämplig bild till en eller så vidare. Då är det också jätteviktigt att vi hjälper till på så sätt att vi samlar bevis på att det här har hänt, gärna med en skärmdump eller att vi fotar av med en annan telefon, och att vi faktiskt gör en polisanmälan när så krävs. För det är en stor utmaning som vi har, att även om lagen funkar precis på samma sätt på och utanför nätet, så är det inte alla gånger som vi behandlar det riktigt på det sättet. Om man tittar på statistiken hos polisen och Brottsoffermyndigheten, så speglar den faktiskt inte alls det vi hör när vi pratar med barn och unga om hur vanligt förekommande det är med olika kränkningar. För man vill helt enkelt inte göra en polisanmälan, eller man orkar inte, eller man förstår inte att det är det man kan göra. Och här är det jätteviktigt att vi som vuxna kommer in. Jag ska hålla mig väldigt, väldigt kort, men jag vill verkligen eka det som redan sagts i alla de fantastiska paneler som har varit uppe här redan idag. Visa ett intresse. Det kom också ett superduper bra tips, tycker jag, om man vill närma sig ett spel. Det var från barn- och ungdomspanelen som pratade om att när man ska lära känna ett nytt spel så kan man till exempel kolla på YouTube om hur det spelet funkar. Superbra tips för föräldrar och viktiga vuxna också. Googla lite snabbt, eller skriv in i YouTube vad spelet heter, så får ni ofta en liksom kort beskrivning av det. Bra. Tack snälla. Tack. Tack så jättemycket, Johanna Lindström och Prinsparets stiftelse, för den föreläsningen. Också tack till alla våra medverkande idag. Ska se om vi kan visa sista bilden här. Johanna nämnde ju gameplan. Vi vet att det är sommarlovstider och många familjer upplever att det blir väldigt mycket mer skärmtid under sommaren. Så för att underlätta att gemensamt som familj sätta upp riktlinjer för hur vi vill att skärmarna ska användas i sommar, har vi på Tele2 lanserat skärmutmaningen. Den finns att ladda ner på vår hemsida, och då kan man tillsammans sätta sig ner vid till exempel matbordet och fylla i den. Och tillsammans då komma överens om hur man hittar en balans under sommaren, nämligen när använder vi skärmarna och när inte. Det kan till exempel också vara ge goda exempel på aktiviteter att göra tillsammans, alltså en rolig TikTok-film ihop eller liknande. Och håll också utkik för en tävling som vi startar i juli, som kommer pågå under juli till och med 16 augusti, just kring den här skärmutmaningen, där man kan vinna fina priser. Så bland annat den familj som kommer med mest kreativa idéer vad man kan göra med skärmen under sommaren har möjlighet att vinna. Och då säger vi tack så mycket för idag.
Och en stor applåd för alla som har varit med. Vi är kvar en stund till för den som har frågor och som vill ta bilder eller få autografer med våra kända gamers som har varit med här. Tack så mycket.